kan inte svenska. Oj. Kille. Fram. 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 När brukar du sko dina unghästar? Så fint som möjligt. Ja, det är det jag tänker också. De får nog växa i lugnen. De gånger det är för dåligt. Då får de vara. Ja, precis. Då är det bra tillfälle att låta dem vara. Duktiga, rör sig fint. Det här lär du också lite grann. Du kan notera halskullen så här. Så här lärde han också under bogen. Fram. Fram. Han är nog i alla fall inte fiskad. Nej. Egentligen en fiskform som är bara stinkdjurig. Så det är bäst bara vifta på. Fram. Ja. Gilla. Jag får det här. Nu vet du. Så här är det lugnt. Du sprättar omkring. Ja, han går om du vill. Men han har ju trevliga lyft i sina ben. Mycket. Ändå fast det är så halkigt. Ja. Jag tänker att... Fram. Fram. Ja. Du hade ju rätt bra den bakåt. Det är ju bra trycker in dem. Böjer ihop dem. Prova. Gilla. Ja. Just.